Fettu lauletan, ja itse rakastan, Gustav Valko. Admir Čatović, vi snackades åt innan lottningen och det blev till sist ditt gamla AIK. Vad var dina tankar då? Självklart kul att få träffa gamla lagkamrater och så spela mot mitt gamla lag, men som sagt, jag är i VPS nu och vi går för vinst. Hur mycket har truppen ändrats sen sist du var där? Jag tror de har kanske 4-5 spelare kvar sen jag var där. Så det är ganska mycket, men tränarstaben och spelstilen och taktiken är de samma. Första matchen slutar ju 2-2. Tankar om det och kommande matchen? Vi ledde ju 2-0 där och tappade till 2-2, så vi var riktigt besvikna över. Men som sagt, det är ett riktigt bra lag vi mötte. Och jag ser fram emot returmöte på Friends. Kan vi göra mer mål än dem så går vi vidare. Allt är fortfarande öppet. Du spelade mer som ytter i AIK under Alm och oftare ytter även i Kuopio. Hur trivs du i en central roll? Jag har nog spelat de flesta offensiva positioner. Jag kan behärska dem bra, lika bra så att säga. Så spelar ingen roll för mig vart jag spelar i de offensiva positionerna. Jag kan nog de flesta positionerna ganska väl. Du får åka hem till Stockholm nu. Måste vara skönt, eller? Ja, det är roligt att spela framför familj, vänner och bekanta. Så jag ser fram emot det. Det är riktigt kul. Ja, vi tackar för den här gången och lycka till. Tack själv.